Vad kommer du ha på tröjan? Nummer? Ja. Det vet jag inte, det får vi se faktiskt. Det har vi inte kommit in på. Och är det Santino eller vad kör du? Ja, jag tror det kommer bli Santino. Mitt förnamn faktiskt. Artistnamn. Exakt. Det är precis på kanten till kontinenten han tar fart. Än så länge bara 17-årige Santino Lapadatovic. Hittarp, just norr om Helsingborg. Ett fönster i januari. Just där Sverige som närmast resten av Europa. Möt vårt allra färskaste fotbollsproffs. Timmarna före avresan. Fotbollsproffs i Italien. Ja, Hur känns det? det känns fantastiskt. Faktiskt. De första dagarna jag blev kär i staden och laget fantastiskt. Jag blev bemött jättebra. Så efter ett år i Värnamo i minus 15 till träningarna på morgonen till värme och sol så nej, det ska bli fantastiskt. Sen, ja det är lite stökigt men här har vi rummet. Du har inte packat? Jo, jag har packat alltså alla kläder och sånt men det fattas lite. Lite skor, några piké och tröjor. Sen har vi hygienartiklar och sånt. Vad är det viktigaste i necessären? Det måste vara min hårkräm för att fixa håret. Men, Såklart. Ja, Du är italienare snart. exakt. Från U19 i Värnamo till Serie D i Siena. Bara de sista stunderna och kramarna kvar med mamma och pappa innan det bär av till ett udda proffsäventyr. Santino är första svenska spelare att skriva på ett kontrakt med den italienska klubb som fick svenska ägare sent i september i höstas. Han är först i den satsning som kallas för andra chansen. En proffsmöjlighet på grönt gräs i Toscana för den fotbollstalang som av någon anledning vill vidare från det hemma i Sverige. Ja, självklart så är vi stolta och glada över att Santino kommer ner som första svensk. Han kommer senast från Värnamo där han inte lyckades slå sig in riktigt i A-laget. Vilket gör att han passar perfekt för oss, det som vi kallar för andra chansen. Och där vi säkert framöver också kommer att se fler svenskar kunna slå sig in ner hos oss i Siena. Hur ser drömmen ut? Jag hade gärna velat spela i Real Madrid. Via Siena. Ja, nu är drömmen att göra det bästa jag kan i Siena. Göra allt för laget, fansen, klubben. Och försöka hjälpa dem så mycket jag kan. Var hittar vi dig på planen? Mittback, främst mittback. Men kan även spela högerback och i vissa fall sexa på plan. Defensiv mittback. Användbar. Ja. Hälsning till tränaren. Ja, det är ju jättespännande ju. Ja. Alltså, det är ju en dröm som man har haft under många år. Och den går i uppfyllelse nu och blir ett proffs och får betalt för det han gör. Han har ju kämpat för det också. Så Definitivt. Att, jag tycker han förtjänar det. Det är den sista måltiden. Inte riktigt, Nej. men nästan. Det är aldrig sista måltiden för mig i alla fall. Finns alltid plats för en macka till? eller? Alltid. Du måste köra den italienska stilen. Pasta och pizza. Ja. Du har ju försökt få fäste i Värnamo. Vad är det som talar för att du ska kunna slå dig in i ett seniorsammanhang ändå i fjärde divisionen i Italien? I en proffsmiljö som det faktiskt är. Nej, men jag tror det jag... Alltså mycket i min karriär har jag ofta spelat med äldre. Sen jag var liten, alltså alltid 2-3 år äldre. Så jag är van vid den lite hårda miljön. Så jag tror att jag gillar det där tuffa, att ställa krav på varandra och kriga om en plats. Så jag tror det kommer gå bra. Är det någon slags reaktion på att du inte har fått ett kontrakt i Värnamo också? Eller? Att jag lämnar? Nej, det är inte mer det. Alltså jag känner att jag har fått min utbildning där. Jag har utvecklats jättemycket som fotbollsspelare och person. Alltså du vet, att bo själv och ta hand om allt det där. Laga mat, diska och det har hjälpt mig mycket. Alltså att utvecklas. Så det är inte så mycket kontraktet utan mer att känna att jag vill vidare.
Och nu ska du göra allt det där som du rabblade upp på egen hand på italienska. Yeah. Hur går det? Santino, det är en bra början. Ja, Nej, men jag kan ju flytande spanska. Så när jag var där nere nu så gick det ändå bra att kommunicera. Så spanska och italienska, det är lite likt. Så man kommer till slut fram till vad man vill säga liksom, så fattar de. Så det går bra. Vad tänker du om matchtröjan? Den nya eller denna? Den nya? Ja, den där. Ja, denna. Nej, men den är retro, jag gillar den. Den är kul. Jubileumströjan. Men... Ja, men nej, den är kul faktiskt. Jag gillar snörena och den gamla loggan. Tror jag det. Det gäller att kunna klubben. Exakt. Pluggar då? Ja, det blir på distans. Man får inte glömma plugget, det är viktigt. Man vet aldrig vad som kan hända. Han är ju duktig. Ja, det är Han han. är duktig i skolan, alltid varit duktig, så att jag har alltid sagt till honom att han måste plugga. Paret Lapadatovic med rötter i Serbien respektive Chile med hem i Skåne. Det här är en familj som vinkar farväl till sin tonåring som gett stort förtroende. Det är inte bara att jonglera mellan plasma-tv och väggdekorationer i vardagsrummet, utan helt och fullt hittills i karriären. Santino har gjort ungdomsår i både Nordsjälland och Helsingör i Danmark. Och nu senast bott på egen hand i Värnamo med plugg på gymnasiet och även några träningspass med Värnamos allsvenska A-lag. Hur kommer det bli nu, själva fotbollen, att ha ett proffskontrakt och få betalt för att spela fotboll? Nej, det är ju nytt för mig. Men jag tror det kommer bli väldigt bra faktiskt. Jag ser fram emot det väldigt mycket. Du är ju rik redan nu, eller? Alltså, rik och rik. Jag får ju pengar att överleva på, om man säger så. Jag kan röra mig med och kanske köpa det lilla extra. Alltså. Nu behöver jag inte tänka på det. Så det är faktiskt väldigt skönt. Från det där fönstret i Hittarp, Laröd, är det inte långt till resten av Europa. För Santino Lapadatovic är det närmare än så. Han är redan där. Sveriges allra färskaste fotbollsproffs.